Då är det vittnesvärd med Helena Engström och det är åklagaren som inleder. Tack. Då tänkte jag först höra med dig om du känner igen ett bolag som heter Positiv Pension. Ja, de anlitar jag med mina PPM-pengar under något år eller två, om 2 år. Sen så tyckte vi att inte det gav det som vi hade tänkt. Så då ville vi säga upp, eller jag säga upp det. Och då sa de att det var 1 års uppsägning på det. Så då fick jag vara med 1 år till. Men jag visade mitt missnöje med det, för jag tyckte inte att de levde upp till det som vi hade kommit överens om från början. Ja. Okej. Hur kom du till först att välja de här Positiv Pension? Hur kom du i kontakt med dem till att börja med? Jag läste om det i GP. Och det verkade vettigt sett. Jag har aldrig spekulerat i pengar eller köpt ett sånt aktier eller någonting. Men det här tyckte jag lät bra. Så att då kontaktade jag den ena killen, Göte, eller något sånt. Jag kommer inte ihåg riktigt vad han hette faktiskt. Och där hade vi en positiv kontakt i första halvåret i alla fall. Och vad innebar det här då? Det innebar att de föreslog med jämna mellanrum vilka placeringar man skulle göra. Och vad hände sen då? De föreslog en placering. Vad hände sen? Då kunde man välja om man loggade in på, jag tror att det hette Min Pension redan då. Jag kommer inte ihåg. Men där kunde man ju då bläddra sig igenom alla dessa fonder som det var ju hur många som helst. Och så hade de talat om vilka de tyckte att man skulle välja och med hur många procent. Och man skulle Och då när du berättar om det här, att du går in och bläddrar igenom fonder, så du, vilken sida är du på då? Ja, då är jag ju där jag kan gå in och ändra. Och jag vet inte om det hette Min Pension på den tiden också. Där man loggade in med sitt eget inlogg och så flyttade man pengarna. Är du på Pensionsmyndighetens sida då? Ja, det måste det ha varit. Okej. Mm. Och i det läget, vem är det som flyttar pengarna då till? Ja, det är jag själv som flyttar. Var det så här under hela tiden du var medlem i Positiv Pension, eller ändrades det någon gång? Jag tror att det är på det här sättet. Nu är det ju så länge sedan. Men, och det var inte alltid man tog erbjudandet. Utan det, i början tror jag nog att jag gick ganska mycket efter det. Men sen så kändes det inte som det liksom gav någonting. Din PPM-kod, vet du vad det är för någonting? Ja, det är väl den som jag måste använda för att logga in för att kunna göra de här förflyttningarna. Vem hade tillgång till den här koden? Jag. Är det någon annan som har haft tillgång till den? Nej. Har du lämnat ut den till någon? Du menar någon i familjen eller så? Ja, överhuvudtaget. Nej, jag kan inte komma ihåg att jag har gjort det alltså. För det kom ju aldrig så att de skulle göra det för en, utan man skulle gå in och göra det själv. Är du säker på det här? Ja, vad jag minns är jag säker på det. Jag tänker att jag frågar er för att du är ju hörd. Ja, precis. Och vad jag har trott innan är att jag har lämnat ut koden. Men när vi har pratat om det sen, jag och min väninna, för hon gjorde ju samma sak, så var det ju inte så vi jobbade, utan man gick in själv med sin egna kod. Så det är så jag kommer ihåg det idag. Det är så du kommer ihåg. Och anledningen att jag frågar, det är ju som sagt att det hölls ett telefonförhör med dig. Med en utredare från Ekobrottsmyndigheten. Ja, exakt. Det här är ju ganska länge sedan.
Det är ett förhör som börjar på sidan 908 i FUP-bilaga 20a del 2, säger till rätten. Sidan 908. Och det här är ett förhör då som hålls den 9 januari 2014. Så att det är ju ganska länge sedan. Men om man tittar vad som står där, och då är jag på sidan 908 och... En, två, tre... Jag vet det, för jag... Åttonde raden blir det väl. Så har de antecknat så här. Jag tänkte läsa upp det för dig, så får du se hur du tänker om det här idag. Ja, precis. Och då står det så här. I början talade positiv pension om för Engström vilka byten hon skulle göra. Då skötte hon själv bytena. Efter ett tag så lämnade hon PPM-koden till positiv pension. Och då gjordes bytena av positiv pension. Minns du om du har sagt så här? Alltså, om jag har sagt det, ja. Mm. Ja. Det har jag ju självklart gjort eftersom det finns ett protokoll på det. Och sen så har vi pratat om det efteråt, jag och min väninna. För vi har gjort det här samtidigt tillsammans. Och... hon hävdar bestämt att vi inte har lämnat ut koden. Så jag, ärligt talat, jag tycker det här är jättesvårt att veta. Det var bara att jag fick en känsla av att det var lite det här att ja, men vi kan väl göra det för dig. Eller så, så har jag efterskapat det. För jag menar, varför skulle jag låta dem flytta mina pengar när jag blir mindre intresserad av att flytta pengarna? Det är ju det jag menar. Så när jag tänker på det efteråt så tror jag inte att jag har lämnat ut koden. Och så. Okay. Och sen så sa du här att efter ett tag så var du inte så nöjd med det här. Nej, precis. Och tyckte inte att det gav det så mycket. Och vad gjorde du då? När du... Då sa jag upp det. Då ringde jag upp det. Och då sa de att ja, du kan inte säga upp det nu. Det tar ett år av uppsägning. Ja, men det låter ju helt otroligt. Ett år. Och då kanske jag var några veckor efter datumet som skulle sägas upp eller så. Men det var ju bara till att betala in den årsavgiften. Och bita i det sura äpplet. Och gilla läget. Och vad hände sen då? Sen så gjorde jag ju då avslutades det. Och där tror jag inte att jag hade mer bråk om det. Jag tror inte det. För jag avslutade där och gick in också och satte det på den här säkra, trygga fonden. Och, vad heter den? Det här som man kan välja om man inte är intresserad att hålla på och flytta runt. Då satte jag det på den. Själv. Och så bara jag liksom la undan alltihopa. För tänkte, nu rullar det på utav sig själv. Och vem var det som förde över pengarna då? Ja, det var ju jag själv. Det var du själv? Ja, loggade in där och så flyttade jag över allt jag skulle. Och då hade jag pratat med min bank också lite för att... liksom försäkra mig på hur man gjorde så. Men jag hade ju varit van och varit där och flyttat innan, så det var ju inte så himla konstigt. För jag hade haft en sån här pensionsplanerare från banken som jag hade träffat och så, ja, och så talat om hur jag skulle göra och så. Om man tittar i det här förhöret som jag tittade i alldeles nyss, i meningen efter det jag läste nyss, då står det så här att du gick in och ändrade till AP-fonder. Ja, det heter väl, va? Den som är den... Var det det som du menade som du tyckte var säkrare? Ja, precis. Den stora där. Det är väl soffliga fonden, är det inte det? Jag tror det. Vad hände sen då? Ja, sen så gick det väl något år där. Och så var det min väninna då som gjorde samma sak. Vi gick ur där i september 12 ur positiv pension. Och så gick vi ju och ändrade själv. Jag kommer inte ihåg om det var... Jo, det måste vi ha gått ut där då. Och vi gick in och ändrade. Och sen har jag inte tittat på det någonting mer. Förutom att hon visar för mig att här är någonting konstigt som har hänt.
Du sa att det var något konstigt som hade hänt. Vad menar du då? Ja, då har hon gått in och tittat på, det, på sitt konto. Och sett att det inte står på det stället, AP-fonderna, där vi hade satt dem. Utan de stod på något helt annat namn och en fond som jag aldrig hade liksom varit i närheten av. Okej, och det var din väninnas pension, pengar som hade flyttats, sa du? Var det så? Ja, och då hade mina flyttats precis på samma sätt. Och hur vet du att dina hade flyttats då? Hur tog du reda på det? Jag gick in och tittade på mitt konto då när hon varnade mig. Och då hade det ju hänt samma sak med mina pengar. Exakt samma sak. Har du någon uppfattning om hur det hade gått till? Nej. För jag hade ju inte varit inne på något år då. Vet du vem som har flyttat pengarna? Absolut inte. Är det du som har flyttat pengarna? Jag har ju inte flyttat pengarna. Jag hade ju satt dem på AP-fonden. Vad tänkte du när du upptäckte det här då? Ja, för det första så tänkte jag, hur är detta ens möjligt? Eftersom jag har tagit beslutet att lägga mina pengar på den fonden. Som jag beslöt själv. Och så helt plötsligt så ligger den på någonting annat. Man blir ju galen. Jag tänker, hur mycket pengar har jag förlorat på det här? Genom att någon annan har flyttat runt mina pengar. Och då tänkte jag ju direkt att det är de här positiv pension som fortsätter. Men då har ju det sålts till den här strategi, planering eller vad heter de? Det här att de hade sålts till strategiplacering, hur vet du det? Nej, det vet jag ju nu efteråt. Okej, men när du upptäckte att pengarna var flyttade, var det någonting du visste då? Nej, jag visste inte om det här då, att de höll på med detta. Strategiplacering, är det något bolag som du känner till eller känner igen namnet på? Eller? Absolut inte. Det har jag ju läst om nu efteråt. Har du varit i kontakt med dem på något sätt? Nej. Har du blivit uppringd av dem i något sammanhang? Nej, det tror jag inte. Inte vad jag vet och inte som jag kommer ihåg. Har du haft något avtal med dem att de kan flytta dina pengar eller någonting sånt? Absolut inte. Jag har inga fler frågor. Vi får se om försvararna frågor. Max Evins försvarare. Nej, tack. Mark Bishops försvarare. Nej, tack. Ulf Däckmarks försvarare. Nej, tack. Då är förhöret avslutat.